Vi har kommit en bit på vägen och vi har lyckats att få till ett spelbräde och vi har lyckats att få till pickups. Men hade det inte varit lite kul om vi kunde ta de här snygga ätbara pickupsen som vi har gjort? Det tänkte vi skulle göra nu, och för att lyckas med den här uppgiften så behöver vi hantera kollisioner. Kollisioner är ju något som inträffar när ett spelobjekt träffar på ett annat spelobjekt. Det kan vara exempelvis att en kula träffar en burk eller något liknande. Vi behöver i alla fall snappa upp den här händelsen som inträffar när ett spelobjekt träffar på ett annat. Så det tänkte jag vi skulle ta och kika på nu och göra något av det här med våra pickups som vi har. Vi tittar på Unity och ser, om vi trycker på play-knappen, att vi kan styra våran kula, och när kulan träffar på ett spelobjekt så krockar vi helt sonika med spelobjektet. Jag vill ju att någonting ska hända när vi ska kunna plocka upp de här, tänker jag. Och vi behöver detektera när vi träffar på någonting. Så vi tar och gör det där. Vi tar och hoppar in i vår... Vi tittar i Unity och ser att våran spelare har en Sphere Collider. Våran Sphere Collider är... Ja, vad är det för någonting? Vi kan i Unity, om ni ser framför varje sak, så ligger det en liten bok där. Vi kan trycka på den här boken, vilket öppnar en dokumentationssida för objektet som vi har tryckt på. Här kan vi då få hjälp med vad är det som ingår i den här komponenten och vad kan vi göra med den. Vi kan trycka på Switch to Scripting-knappen här för att ta reda på vad är en Sphere Collider. Vad är det för saker vi kan göra? Vilka medlemmar har en Sphere Collider? Vi ser att en Sphere Collider har en tagg till exempel, och så vidare och så vidare och så vidare. Om vi scrollar ner i den här listan så hittar vi On Collision Enter. Vi hittar On Trigger Enter. Det där låter ju som en ganska bra sak. Det är ju det som vi vill ha. Vi vill att någonting ska hända när vi triggar det här. On Trigger Enter is called when the collider other When the collider other enters the trigger. Vi trycker på den där. När vi träffar på någonting så kommer den här funktionen att köras. Void on trigger enter collider other. Och då kan vi då göra någonting med det här andra spelobjektet. Vi testar att hoppa tillbaka till Unity. Titta på våran spelkontroller. Och gör funktionen on trigger enter. Jag skulle kunna skriva alltihopa, men eftersom vi har installerat de här tjusiga extensions till våran editor så räcker det att jag skriver on trig och så dyker det här upp. Ikonen här bredvid on trigger enter innebär att det här är en kodsnutt som genereras när jag trycker på enter. Så se till att markera den funktionen vi vill ha och trycka på enter, och vi ser att allt det där genererades automatiskt, så jag behöver inte skriva eller bekymra mig över om jag skrev rätt eller inte. Så det jag vill göra nu är att ha någon liten debug-utskrift här. Debug-utskrifter får man reda på med hjälp av att skriva ut debug.log, men eftersom vi har de här extensions installerade räcker att jag skriver LO, och vi ser här att G kommer upp i listan. Trycker vi på den där så har vi då automatiskt genererat debug.log. Jag vill att ni kommer ihåg att ni lär er så många tangentbordsgenvägar det bara går, för det är det som snabbar upp det hela. Vi skriver ut en liten debuggutskrift. Vi träffade något. Sparar. Hoppar tillbaka till Unity. Och under konsolrutan här så kan jag få upp meddelanden som kommer. Om vi
se till att Maximize on Play är avstängt och jag markerar konsolen och trycker på play. Som tur är så kommer debuggutskrifterna upp här nere också. Om vi håller ett litet öga på den där och så kör jag på en kub. Ett spelobjekt kör jag på. Och vad är det som händer? Ja, ingenting händer. Vi tar och stänger av det där. Vi träffade aldrig på den här kuben. Koden som vi skrev on trigger enter träffade vi aldrig på. Varför då kan man undra sig? Jo, anledningen är helt enkelt det att om vi tittar på ett av våra pickup-objekt så finns det en kryssruta här som heter is trigger. Vi har inte markerat den kryssrutan, vi har inte aktiverat funktionaliteten för att hantera kollisioner. Om vi markerar den där rutan så ser vi att kuben där uppe har is trigger på sig. Om vi tittar på någon av de andra kuberna så har de dem inte. Om vi tar och kör på någon av kuberna, exempelvis den här, så händer precis exakt ingenting. Men om vi kör på den där uppe så ser vi här nere att det stod vi träffade något. Alltså, om vi tar bort spelvyn här, vi träffade något dök upp i konsolen här. Och anledningen var att när vi stötte på just den där objektet som är en trigger, då händer någonting. Då kan vi snappa upp det här i programkod. Till skillnad från den där som inte är en trigger, då snappar vi inte upp något alls. Jag har ju gjort massa prefabs. Måste jag verkligen gå runt på alla mina prefabs? Låt oss säga att det är 100. Måste jag verkligen markera allihopa och säga att det här är en trigger? Behöver jag definitivt inte göra. Pickup-objekten är prefabs. Alla prefabs är kopplade till varandra. Om jag har ändrat något i en prefab så kan jag alltid längst upp trycka på en apply-knapp. Apply-knappen ändrar något för alla prefabs. Om jag nu trycker på en prefab så ser jag att den här är en trigger. Jag kan välja vilket pickup-objekt som helst och alla har fått den här egenskapen. Detta är på grund av att de här pickup-objekten är prefabs. Om jag ändrar något i en prefab och trycker på apply-knappen så kommer det här att gälla för alla prefabs som vi har. Jag kan nu krocka med vilken som helst och den kommer att notera i skript att vi träffade på något. Men det där träffade på något, det där verkar vara lite för, vad ska vi säga, ospecifikt. Jag vill ju kunna notera om jag träffar ett pickup-objekt, om jag träffar en vägg så vill jag inte ha reda på det där. Om jag träffar ett pickup-objekt så vill jag att någonting ska hända. Vi markerar något pickup-objekt. Och tittar här, för vi såg ju ordet tagg på en webbsida alldeles nyss. Jag vill kunna notera om det här är ett pickup-objekt som jag träffar på. Jag vill tagga den här som någonting som jag kommer ihåg, men det finns ju inget pickup-objekt här. Så jag kan då trycka på add tag för att lägga till en ny tagg. Jag får upp en lista på alla taggar som finns och just nu har jag ingen tagg så jag trycker på plustecknet för att lägga till en tagg. Jag vill tagga mina pickup-objekt som just pickup så jag skriver pickup och trycker på save och återgår till listan. Om vi nu tittar på vilken tagg som pickup-objektet har så kan jag nu välja mellan olika taggar och taggen pickup har dykt upp i den här listan. Så jag markerar en utav dem. Trycker på apply-knappen och jag kan nu välja vilken pickup som helst och ser att alla pickup är taggade som pickup. Det här är någonting som vi kan använda oss av i skriptet. Nämligen, om jag träffar något så vill jag ju se om det är en pickup som jag träffar. När vi triggar igång den här funktionen så använder vi oss av en collider. Som kollidar med något som är en other. Om vi sätter markören där och trycker på Ctrl E så får vi upp dokumentationen här för collider.
Här finns massvis med olika saker som vi kan lära oss om just Collider. Om vi tittar exempelvis på Collider on Trigger Enter. Så kan vi då i dokumentationen se här att, vad har vi? Vi har en collider som kommer in där och vi kan då bestämma vad som ska hända. Jag vill att speciella saker ska hända om det som vi krockar med är taggad som en pickup. Om saken är, som jag krockar med är taggad som en pickup, det vill säga om vi pratar lite halvengelska, if den här saken som vi krockar med som heter other har en tagg. Finns det möjligtvis någonting i listan där som heter tagg? Vi scrollar och hittar tagg. Om det här other har en tagg som är lika med pickup. I sådana fall så har vi träffat helt rätt. Vi kan ta och skriva ut en ny debug-utskrift här. Vi skriver ut exempel saken vi träffade verkar vara en pickup. Så där. När vi träffar på någonting så skriver vi ut ett debuggmeddelande att vi träffade något. Om det vi träffade har en tagg som är pickup, då skriver vi ut texten saken vi träffade verkar vara en pickup. Det där måste vi ju bara pröva. Vi tar och trycker på clear för att rensa konsollistan och play-knappen för att köra det här spelet. Jag ser till att krocka med en sak och vi ser i debuggutskriften här saken vi träffade verkar vara en pickup. Stänger av spelet. Så vi träffade något och saken vi träffade verkar vara en pickup. Så på det där sättet så kan vi ju helt enkelt ta reda på att det vi krockade med var en pickup. Det där är väldigt praktiskt och det där tycker jag vi ska använda oss av. Vi kanske inte ska skriva ut debuggutskrifter. Vi tar bort våra debuggutskrifter som vi har här. Vad vill jag ska hända när vi träffar på en pickup? Ja, inte att vi skriver ut debuggutskrift i alla fall. Hade det inte varit trevligt om vi deaktiverade den saken som vi träffade på? Kan vi göra det där, tror jag? Jo, det kan vi. Vi kan göra det på några olika sätt. Vi kan antingen säga destroy det här spelobjektet eller vi kan inaktivera spelobjektet. Det vi vill inaktivera är ju någonting som är other. Vad är det för någonting vi vill göra med det här andra spelobjektet? Jo, vi vill ju på något sätt inaktivera det. Spelobjektet är ju det som vi har krockat med. Other.GameObject är ju det som vi har krockat med. Vad vill vi göra med det här spelobjektet? Vi skriver punkt och tittar i listan på alla saker som vi kan göra med det här. Och vi hittar setActive. Det var ju precis det vi ville. Vilken tur! SetActive vill veta ett boolskt värde. True eller false helt enkelt. Så vi sätter väl setActive false på det där objektet. När vi träffar på någonting som är taggat som en pickup så säger vi till det där andra spelobjektet att sätta sig aktivt till false, det vill säga inaktivera det där andra som vi hittade på. Vi hoppar tillbaka till Unity och trycker på play-knappen. Vi kan ta och klara där också även om vi inte har några debuggutskrifter. Ta bort den där och så tar vi och markerar vår player och så tar vi maximize on play istället för att se vad som händer. Nu när vi kör på ett spelobjekt så försvinner spelobjektet. Vi har kommit bra bit närmare hur det här spelet ska fungera. Jag kan helt enkelt äta upp alla de här genom att när vi kommer till spelobjektet. Om spelobjektet är taggat med pickup så inaktiverar vi det här spelobjektet. Jag vill inte bara inaktivera ett spelobjekt. Jag vill ju skriva ut
hur många poäng vi har. Varje gång vi plockar upp ett spelobjekt så vill jag ju öka antalet poäng. Det var ju det som var tanken med det här. Jag vill spara undan mina poäng så jag skriver int. Inte den där. Jag skriver int score. För att hålla koll på vilken poäng som jag har. Int score. När vi börjar ska score vara 0. Jag kan antingen skriva score lika med 0 här uppe. Eller jag kan skriva score är lika med 0 i start. Som är den frame som körs när vi börjar. När vi plockar upp en kub vill jag ta bort kuben. Och jag vill dessutom öka score till ett mer. Så jag skriver ut score är lika med score plus 1. Alltså ta tidigare värdet på score som är 0 när vi börjar och plussa på 1 och spara undan det där som score. Så kan jag göra. Det finns ett kortare sätt att öka just ett värde med 1. Om jag skriver score plus plus så ökar jag och sparar undan det där värdet i ett svep så att säga. För att kolla om det där funkar skulle vi kunna skriva ut en liten debug-utskrift. Vi skriver ut score och vilket värde som score har för tillfället. Spara skriptet så jag ökar score och skriver ut som en debuggutskrift score och så vilken poäng som vi har för tillfället. Studsa tillbaka till Unity. Trycker på play-knappen. Håller ögonen här nere där våra debuggutskrifter borde komma ut. Om jag plockar upp en boll så står det mycket riktigt score 1 här nere. Jag plockar upp en till. Score 2. Score 3 och om jag ska styra över allihopa, score 5. 5 poäng är max som vi kan få i det här spelet. Så på det sättet så kan vi då med hjälp av lite debuggutskrifter som vi ser i konsolen här se att vi har ökat det här score och vi får nu en debuggutskrift på vilken score vi har. Så vi har lyckats att röra på våran kloss och vi kan dessutom även plocka upp och inaktivera objekten allt eftersom vi träffar på dem. Och vi ökar våran poäng strålande.